Då så tackar vi Nikita för sin risk och så nästa start är Sonja Flomel på Gravity från det Båslandsöver. Nummer 12, Johanna Nilsson också välkommen in och håller sig beredd och till nummer 13. Ja, Vanja. Nästa ekipage, det är Johanna Nilsson på Roma. Magdalena Hagestam håller sig beredd och därefter nummer 14. Föregående ekipage, en dubbelnolla, tiden 36,08, lägger sig på femte plats så här långt.